Vad stänger jag av då? Lägen är sitt nu, det är ju att det här. Det är kul att se på det här, det är bara en halv meter.
här kontrasten.
skjuts. Thank you.
kommer nosen nu. Det här var något nytt alltså. Nu måste vi prova. Okej. Vad heter det? Vilket? Det heter Kloten upp. Nosen. Nosen. Back.